Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en haul, yay! Det är ju någonting som ni alltid vill att jag ska göra. Så jag har bestämt mig för att kopiera många andra youtubers. Den första jag kommer på att tänka på är Angelica Nyqvist. Hon gör alltid en monthly haul med allt nytt som hon har fått hem och köpt etc etc. Och det tänkte jag också göra. Den här månaden har varit ganska excessiv. Jag har köpt mycket saker, jag har gjort mycket och alltså ni får tänka på att det här är inte bara mitt jobb utan min största hobby och det som jag faktiskt spenderar pengar på. Så ni får ursäkta mig, så jag kommer också visa sånt som jag har fått hemskickat. Och jag vill be om ursäkt i förtid om det är någonting som jag glömmer att säga att jag har fått hemskickat, alltså typ i förbifarten. Men jag vill alltid säga att när jag gör dedikerade videor och så berättar jag alltid vad jag har fått hemskickat. Och ni vet ju att min åsikt alltid är min egen. Så! Vi kör, det är en grymt stor pinsam haul. Det här är inte ens, alltså det här är typ hälften. Så jag tänker att jag börjar någonstans. Jag fick hem ett litet paket ifrån Tony Moly. Och det här är Panda's Dream Moisture Gel Cream och deras Panda's Dream Sherbet Cleanser. De här har jag redan testat, tycker jättemycket om. Förutom att de är hur söta som helst så är de också riktigt, riktigt bra. Det här är bland annat en cleanser då. Luktar fenomenalt fräscht. Tycker jättemycket om, men framförallt så är de ju så jävla söta. Så det är två stycken saker som jag har fått hem. Från Tony Moly så fick jag också, den här har jag inte testat än. Det här är Panda's Dream Contour Stick. Och det här är då en uppljusande contour stick. Den har jag inte testat än, men I will soon. Nu ska vi se, vad ska jag ställa allt innan? Borde jag dra hit det här? Vänta, jag drar hit ett litet bord som jag kan avlasta mig på. Så det fick jag lite från Tony Moly. Sedan fick jag ett jättestort paket ifrån ett nytt märke för mig. De här har jag inte hunnit leka med än. Det här är alla grejer som jag fick hem och jag tänkte att jag skulle visa vad det är för någonting. För det första så är det två olika typer utav blush. Det här är alltså från märket, sa jag ens det? Odens Eye. Ett svenskt nytt märke som har helt sjukt fina förpackningar. Jag fick i alla fall deras 11 Flower Blusher och 11 Fruit Blusher. Och det är tre utav varje. Jag har bara kikat på dem, inte använt. Sedan fick jag hem 6 stycken utav deras liquid lipstick. Och jag ska visa er det sjukaste, förlåt att jag vänder mig bort hela tiden men jag kan inte hålla allt. Det här är det sjukaste, de här är så jävla stora. Jag har tagit bort plasten och allting men jag har inte testat dem än. Kolla vad stora de är, liquid lipsticken. Men vill ni att jag gör en video på det här märket så gör jag gärna det. Om ni är sugna, glöm inte bort att lämna en kommentar i så fall. Men det är också den här då, det är den här jag är mest taggad på. Det här är 11 eyeshadow palette. Och den kommer ett i en liten sleeve. Nu ska vi se här. Nej. Hur får jag ut det då? Så, det var att peta. Och sen är den lite textur på, svinfin. Och kolla här. Oj. Alltså. Wow, jag ska ta bort plasten så ni ser. Alltså kolla, vad söt. Så jävla söt i alla fall. Den här är jag skittaggad på att testa. Det har inte blivit av än, men vill jag att jag gör en dedikerad video till Odens Eye, då gör jag jättegärna det. Jag vet inte vart man kan köpa dem här någonstans, men det är i alla fall, på baksidan står det www.odenseye.se. Jag tar reda på lite mer information och priser och sånt givetvis när jag gör videon i så fall. Men lämna en kommentar om ni vill se någonting speciellt ur den här videon som jag kommer visa då. Men 3, 6 blushes, 6 liquid lipsticks och en ögonskuggspalett. Sedan beställde jag själv lite saker som jag har valt på Look Fantastic. De har ju fått massa nyheter. Jag väntar fortfarande på en palett därifrån, men jag kan visa så länge. Det får väl helt enkelt vara med i nästa månads lilla video. Bland annat så ska jag testa lite Natasha Denona. Det här är Natasha Denonas Bronze and Glow palette. Kanske borde jag inte tagit upp massa saker i händerna. Jag borde väl visa allting antar jag. Jag har faktiskt inte ens öppnat den här än, för den kom bara häromdagen. Så jag är riktigt taggad. Alltså kolla här, för det första, Natasha Denonas packaging, hörni. Åh, oh, gud, den är så fin. Det är alltså Glow Impact Powder, Super Glow, Glow Cream Base och en blush och bronze powder. Sjukt taggad på Natasha Denona. Så den, och sen beställde jag också ifrån nyheterna på Look Fantastic. Nu ska vi se, jag ska bara stänga av ljudet på min telefon. Det här är nyheter från Urban Decay. Det här är deras, från deras Stay Naked line. Och det är Stay Naked Threesome Up to 14 Hour Wear Bronzer, Highlighter och Blush. För övrigt så är jag ganska säker på att jag har en Look Fantastic kod på 15%. Om jag har det så följer jag in den här på skärmen. Och om jag inte liksom eller så skriver jag under, under videon. Åh, jävla vad slik. Jag har som sagt inte öppnat dem här, för de här kom bara igår. Wow.
I'm going to love this. Jag känner verkligen det på mig, gud vad lyxig förpackning. Urban Decay har steppat upp sitt game. Men som sagt, om jag har en rabattkod till Look Fantastic så pluttar jag den här nere. För Urban Decay beställde jag också deras nya All Nighter Face Primer. Och det här är deras nya Grip Primer. Och den här är ni jättemånga som har bett mig att testa. Så jag tänker givetvis att jag ska göra det. Det ser ut som deras All Nighter förpackning till setting sprayen. Och så är det då en Longwear Grip. Så den är jag sjukt taggad på, den ska jag testa någonting snart. Jag funderar på att göra en video på de här nyheterna ifrån Look Fantastic. Vill ni se det igen, så se till. Sen har jag också Natasha Denonas Eyeshadow Base. Och anledningen till varför jag valde den här, det är för att Kathleen Lights älskar det här, vad liten den var. Alltså det behövs ju inte mer. Men jag tror att den här kommer bli bra, kanske lite mörk. Nej, men jag tror att det kan bli bra. Men Kathleen Lights i alla fall, hon älskar den här. Så, I will try this. Och paletten som jag väntar är också Natasha Denona, det är Sunset-paletten. Sen valde jag att klicka hem en ny foundation ifrån L'Oreal. Det här är deras nya Infallible 24 Hour Matte Cover. De har ju verkligen ändrat sina foundations sista åren. Och ni vet att L'Oreals Fresh Wear är ju en av mina absoluta favoritfoundations. Så det skulle bli kul att testa den här. Och jag valde den i färgen 110 Vanilla Rose. Ska vi se. Sedan, de här kommer jag göra en dedikerad video på. Det här är nyheter ifrån Makeup Store. Ni vet att jag jobbar på Makeup Store. Och vi har släppt nya glitter, pressade glitter. Och de kommer i fyra färger än så länge. Och den första är Boogie, som är en brun glitterskugga. Sedan är det Studio 54, som är ett silver skimmer, tänkte jag, silver glitter. Sedan är det en vit bas med typ grönt och gult skift som heter Funky Town. Och sist men absolut inte minst, the best, det är Starburst i färgen The Hustle. Och kolla bara på den här, ni borde få se den här i action hörni. Alltså kolla här, oh yes, it's amazing. Så jag är mycket mycket taggad på de här, jag har använt de här. När ni ser den här videon, jag vet inte exakt när ni kommer få se den här videon, men vi har haft dem här på jobbet lite mer än en vecka hittills, så jag har använt dem massor. Så jäkla bra. De är verkligen, de är sjukt bra. Det kommer en video på dem, helt klart, för att jag är besatt utav dem. Sedan fick jag hem alldeles gratis från en av er som tyckte att jag skulle testa det, de nya Blendiful ifrån Tati Beauty. Och jag har de här, de är smutsiga för jag har spelat in en video för jag kunde inte hålla mig med de här. Så det kommer en video på Tati Beautys Blendiful. Det är ju alltså två stycken sådana här små puffar som man kan använda både till flytande och flytande kräm och puderprodukter. Så de här vet jag att ni var taggade på om jag skulle testa, och jag hade inte tänkt det. Och när jag skrev det på Instagram att jag kommer beställa dem när jag beställer någonting annat från Tati Beauty, då var det en av er fina som skrev, men kan jag inte få köpa den åt dig? Och det fick du. Så tusen tack en gång till. Så den, så. Sen har jag äntligen testat ett nytt litet fransmärke. Ni har ju verkligen sagt det, hur trötta ni är på att jag alltid använder samma fransar. Och det här är ifrån märket Your Lashes. Och det här är i stylerna Chloe, som är fluffiga men något kortare. De här har jag använt, jättefina. Verkligen flörtiga, långa. Men, ja, Sedan är det Aria, de här har jag också använt. Ungefär som mina favoriter från Amber, eller Amber från Liana Cosmetics, som jag har på mig idag. Jätteflörtiga, yviga i botten, eller i slutet på ögat, jättefina. Och sen är det två som jag inte hunnit testa än. Det här är Nala. Och sedan har jag, vad är det här då? Jade. Så de är jag jättetaggade på att testa. On my eyeballs. Du, det är mycket nu, det vet vi inte ens halvvägs igenom. Ni får ju döda mig. Sedan har jag fått hem Lush. Den här har jag fått hemskickad ifrån Lush. Ultra Plant, deras nya ansiktsrengöring. Och den här är för det första helt olje, för den läcker som en motherfucker. Jag har inte använt den även om den ser använd ut. Och det här är alltså en oljerengöring kan man säga. Super super taggad på att testa. Jag har bara inte, jag har haft så himla mycket annat att testa efter att jag var på DC Expo. Och jag har fått hem ifrån Foreo deras UFO och Luna 3. Jag har ju en Foreo sen tidigare som ni vet att jag avgudar. Det är en Luna 2, den har jag haft, köpt för mina egna pengar i flera år, pratat massor om. Och det här är då uppgraderingen på den. Och sedan har jag fått deras ansiktsmaskin, ansiktsmaskmaskin. Och till dem så köpte jag alla masker, eller inte alla men flera stycken. Och det här är alltså de masker som man sätter på. Och där köpte jag, de här har jag köpt från Look Fantastic, det är Youth Junkie H2
Overdose, alltså H2O fukt liksom, Glow Addict och Call It A Night. Och de köpte jag på Look Fantastic för de hade bäst pris på dem. Så jag är jättetaggad på de här. Jag har spelat in ett första intryck med UFO:n. Som jag vet, ni bad om mig om det på Instagram. Nu ska vi se, jag ska bara ställa dem här borta på Instagram. Men först kommer första intrycket. Och sen så kommer jag tro att jag kommer göra en recension på själva maskerna vid ett senare tillfälle. Men superkul att ha lite nya rengöringsmackapärer till ansiktet. Och jag älskar som sagt min Foreo. Och det är som sagt inte heller en hemlighet om man har följt mig ett tag. Jag beställde hem ett borstkit. Nu här är bara kartongen. Borstarna har jag här, bland annat den här. Jag ska se här. Jag tror att någon ligger i tvätten nu. Den här använde jag i morse. Nu ska vi se här om jag kan skopa fram alla. Tre, det är fyra. Vi ska se. Jag ska se här om jag kan lokalisera den fjärde. Nej, den ligger i tvätten då. Men det är i alla fall fyra stycken ansiktsborstar ifrån Hiccup. Och det här är alltså deras Hiccup set No Doubt Face. Så där var de fyra. Jag har ju ansikts- eller ögonpenslarna i den här kollektionen sedan tidigare. Och jag älskar Hiccups penslar. Om ni hänger med, jag pratar ju väldigt mycket om min Instagram story och sånt. Om ni hänger med där så använder jag typ bara mina Hiccup-penslar just nu. Jag tycker att de är sjukt, sjukt bra. Och apropå Hiccup så har jag beställt två andra också, kommer jag på, som jag inte använt än. De här beställde jag bara, de här kommer hem dagen. Det här är Powder Deluxe, som är jättestor och fluffig. Och sedan beställde jag den här som jag saknar lite från No Doubt-kollektionen. Och det här är Tapered Blush. Jag tänker att man kan använda både som highlighter och som blush brush. Jag har en kod med Hiccup som jag tror är aktiv när den här videon går på, och det är en affiliate code. Så jag tjänar alltså några procent av det ni handlar, men ni får också 15% av, tror jag det är. Och det är 15 Margareta G med stora bokstäver. Jag skriver det här nere i beskrivningen och så. Men jag älskar i alla fall Hiccups penslar. Och nu har jag snart alla. Jag har inte det lilla kittet med ögonpenslar, men annars har jag typ nästan alla. Och jag, alltså de är så jävla mjuka. Så jag är super löjligt taggad. Den där behöver vi inte längre. De här ska i min penselkopp, helt klart. Sedan så har jag också köpt lite på mitt jobb. Jag jobbar ju på makeup store. Jag har köpt våran rengöring. Det här är en skumrengöring som jag har älskat på jobbet. Det är verkligen, alltså den blir, det kommer som ett skum. Och sedan liksom så är den jätteåterfuktande. Och jag använder den här så mycket på jobbet givetvis, eftersom jag jobbar med dem. Och blivit helt kär, och nu har jag använt den några kvällar hemma. Älskar den här. Sedan köpte jag också en ny face mist. Face misten ifrån Makeup Store är en av de bästa misterna på marknaden. Den är återfuktande, luktar gott, dryg, jättebra mist. Alltså den är verkligen, nu den här ny. Alltså den är verkligen fin misten. Kan behöva lite mistande. Men jag älskar i alla fall den här, så det har jag köpt en ny. Och sedan köpte jag också en pensel till, en av mina favoriter, för den har varit out of stock jättelänge. Så jag köpte den här nu när den kom in. Och det är 501 som är en fluffig snedskuren. För att jag har så dåligt med penslar, förstår ni. Det där var ironi för er som inte förstod det. Så jättekul, den köpte jag också på My Job. Gud, jag är inte ens nästan igenom, hörni. Den här har jag också spelat in en video på. Den kanske redan är upp. Den kanske redan är uppe. Men det här är Rock the Ballet Eyeshadow Palette ifrån Viva La Diva. Woo! Och det här är alltså en dupe på nude paletten ifrån Huda Beauty. Jag har inte den paletten, men alltså wow. Jag ska inte spoila den videon för mycket om den inte är uppe än, men nice, den har jag köpt. Nej, den här har jag fått, inte köpt. Jag har fler saker från Viva La Diva, men de kommer lite längre ner. Sedan så har jag två stycken nya Butter Blush ifrån Physicians Formula. Jag har dem i två färger. Återigen, det här har jag också testat en gång i en, eller några gånger nu förresten, men jag har testat i en video. Men återigen, jag har varit jätteduktig på att filma på senaste, men jag har inte hunnit redigera, så jag vet inte riktigt vad som har kommit upp på kanalen. Men det här är i alla fall Butter Blushes ifrån Physicians Formula. Ni vet att jag älskar bronsen till döds. Och ja, de här är numera i min kollektion. Sedan har jag inte hunnit testa den här än, men jag var och köpte den på launchdagen. Det här är Hemp Overnight Nourishing Rescue Mask ifrån The Body Shop. Det här är alltså deras senaste mask. Och det här är en grön, återfuktande, luktar apa.
Men nej okej, det luktar rätt kar. Det luktar som Fredrik. Men jätte, folk säger att den här är så jävla bra, så jag ser fram emot det. Men jag kan inte testa all hudvård på en gång, för att då balla min hud ut. Men jag är supertaggad på den här. Alla säger att den är skitbra. Så den har jag valt att köpa, den köpte jag på launchdagen. Jag har köpt lite. Nej, har jag köpt de här? Jag är lite osäker på om jag beställde dem, för jag beställde några andra sheetmasker. Jag kanske inte ens har lagt i dem här. Eller så la jag i dem här för att jag har köpt dem här. Skitsamma, jag vet inte. Det här är i alla fall sheetmasks. Det var precis i början av januari, så jag kommer inte riktigt ihåg nu. Jag har redan hunnit använda en del som låg i den här, så jag har liksom använt dem. Men det här är i alla fall Watermelon Sheetmask och Skin Toning Peacock Print Sheetmask. Och de här är lite mer för en roligare video typ på Instagram och så. Och de är från märket OK. Sedan så har jag köpt någonting till en tävling. Och jag tog med dem här i för att jag tänkte att jag skulle locka er lite. Tävlingen är inte avslutad när den här videon går upp, tror jag. Nu blir jag jätteosäker. Nej, men det kan den inte vara. Jag ser till att den här tävlingen inte är avslutad, men den kanske ligger uppe, och i sådana fall länkar jag den här nere. Men jag har beställt samtliga utav Technics 9 pan pigment palettes. Det är några av mina absoluta favoriter, och jag har beställt allihopa och ska ha en tävling till er, för det förtjänar ni verkligen. Så när jag beställde de här så köpte jag lite annat ifrån Technics som jag sen kommer visa, men ja, jag beställde de här till er för att jag tyckte att ni verkligen förtjänade en grym giveaway med paletter. Vad har jag mer här idag? Jag har en från Wet n Wild, den här har också testat i den videon där jag testade Physicians Formula, deras nya bronzer. Jag har testat de här innan, men inte en färg som passar mig. Det här är Wet n Wild Color Icon Bronzer i Ticket to Brazil. Och den är så fin i färgen. Ni får vänta till den videon och se vad jag tycker på riktigt. Sedan var jag på Normal och handlade lite inför en video som jag inte har spelat in än. Det här är Vivid Palettes ifrån W7. Så det här är alltså Huda Beauty Neon Dupar. Och jag köpte givetvis allesammans. Så det här är alltså den, jag har inte, när det är plast på dem här, orkar jag inte öppna dem, det blir så mycket. Det här är i alla fall Glowing Green, Punchy Pink och Outrageous Orange. Jag säger, ni har bett mig att testa de här i flera månader, och nu när jag gick förbi dem så tänkte jag, fuck it, jag köper väl dem då. Så den här ska jag testa på kanalen, eller i en live, vilket får se, jag har lovat mig själv att jag ska livea lite mer soon. Det här är inte en ny grej, jag undrar varför den har hamnat där i. Sedan när jag beställer från Technics så beställer jag deras Rose Primer Oil och deras Pro Finish Serum Foundation. Och de testade också den där budgetvideon, så jag har redan testat dem då, men jag håller mina åsikter lite för mig själv tills den videon. Annars blir ni väl ledsna på mig för att jag spoilar så. Men de beställde jag i alla fall tillsammans då när jag beställde paletterna till er. Ska vi se här. Sedan, här är Viva La Diva grejerna som jag sa att jag hade lite mer. Och ni har sett några av de här, men absolut inte alla, nu ska vi se. Det här är alla Viva La Divas glitter eyeliner som de snällt skickade hem till mig. Jag brukade älska deras gamla, jag har dem här i bak i den här. Deras gamla formula på Viva La Divas glitter eyeliner. Jag ska slänga ut dem nu, för det här är de som säljs numera. Det är en blå, en guldig, en vit iridescent typ som går i blått, rosa, grönt. En sparkling brown, alltså en brun, en rosa, en röd, en silver och en grön. Och ni vet att jag älskar glitter och jag älskar, vad heter det? Älskar glitter och jag älskar glitter eyeliners. Så återigen, jag har använt dem här i några av videorna, så ni kommer få se dem löpande. Men spoiler, they are very nice. Very, very nice. Var ska jag put you? Nu är det mycket engelska, ja. Jag skulle lägga dem fint, jag tappade alla. Den här videon har ni redan sett, men jag tar med den. Förhoppningsvis har ni redan sett den. Det här är Beauty Blender Liquid Whip Long Wear Foundation Bounce. Och jag har den här i färgen 1.30. Och den här har jag fucking avgudat, alltså. Wow, vad bra den är. Men det vet ni ju, nu måste jag klia mig lite. Det vet ni ju om ni har sett videon på den här. Annars borde ni göra det. Vad har jag mer? Jag har handlat lite mer på makeup store, för att jag jobbar ju där. För det första så har jag en Tree Glam, och den här har jag ju använt då tusentals gånger på jobbet och älskar att applicera den här på jobbet. Och nu tänkte jag, nu kör jag bara. Det här är alltså, kolla för det första förpackningen, den här var limited edition förpackningen, men så här ser den alltså ut. Det är, ni kan få se, det är två skimmer och en matt, och de här är så jäkla fina. Så fina. Nu ska vi se.
Det är en matt då som sagt, en som är mer så här verkligen så här blöt och en som är mer glittrig. Älskar den här, avgudar den här faktiskt. Och jag ville ha den hemma för att jag älskar highlighters. Sedan köpte jag också våra lip gloss gelato i färgen apricot och hazelnut. Och det här är typ som en hybrid mellan lip gloss och lip balm. Så det är ett väldigt väldigt återfuktande produkt med lite färg och mycket glans. Och de här älskar jag att ha på jobbet, du vet, bara så här. Jag älskar dem på jobbet bara för att ha någonting på läpparna. Men jag kanske inte har tid att alltid se efter ett läppstift liksom. Så de här köpte jag, och apricot är min favorit. Och jag använder de här från jobbet, men jag är alltid rädd att någon ska ha tryckt fingrarna i testisarna, så att bakterier, ni vet. Så därför så I bought them. De var på rea nu sist för de ska byta förpackningar. Och då köpte jag lite, men det finns kvar i butiken, i alla fall våran. Sedan ifrån märket Glow, alltså Glow Minerals, eller Glow Skin Beauty tror de heter nu, så har jag fått hemskickade deras nya HD Mineral Foundation Stick. Och den har jag fått i fyra färger: Bisk, Mesa, Chai och Buff. Och jag har inte testat de här än för jag har inte hunnit. Men om ni vill att jag gör en video på typ ett wear test på de här, så gör jag jättegärna det. För jag är supertaggad på märket, de känns jättelyxiga. Oh, de är så här hårda, vad heter det? De känns jättelyxiga, tunga, fina i färgerna. I really like them. Så om ni vill ha en video på Glow Mineral, vad heter de nu då officiellt? Glow Skin Beauty tror jag att det är. Så gör jag jättegärna det. Men de har jag fått hemskickade. Ska vi se här. Sedan då, så har jag Palina. Det här har jag faktiskt på ansiktet just nu. De här har jag testat idag, så det kommer en video. Jag hade lite grejer från Palina sen tidigare som jag inte har testat, men så har jag också de här på ingående då. Och bland annat så är det här Blush I Feel Pretty i färgen Charming. Och den har jag på kinderna just nu. Och som sagt, jag älskar Paulinas förpackning. Sedan har jag en mineral, ett pressat mineralpuder i, det här är alltså deras Easy Going Minerals i färgen Stockholm. Och sedan är det deras superberömda Prouder, som är ett löspuder, transparent sådan, som inte har talk eller silika i sig, utan själva ingrediensen, eller vad man säger, är uppsalit, som alla pratar om nu. De är först i världen, förstod jag det som, att använda det här i ett löspuder, och det är grymt, kan jag spoila. Den videon har ni garanterat inte sett än, det tror jag inte. Men jag har allt det här sminket på mig nu, jag har haft det här sminket på mig hela dagen. Det tycker jag talar lite för kvaliteten, tycker ni inte det? Var ska jag ställa er? Åh nej, jag ställer er här nere då. Sedan så tror jag att det här är nästan det sista. Sedan fick jag hem, det här har jag visat på min Instagram och redan börjat använda. Jag fick hem ett PR-paket ifrån Good Molecules. Det är Beautylish egna hudvårdsmärke. Och Beautylish är en amerikansk sida, men som skickat till Sverige. Och det här är deras niacinamid brightening toner. Sedan är det deras squalane oil och deras hyaluronic acid serum och deras silicone free priming moisturizer. Och jag har älskat de här, jag har inte använt dem jättemycket än, så det här är inte en recension. Men jag har använt dem mycket hittills och jag tycker verkligen om den. Den här formen utav niacinamid älskar jag. Jag har inte älskat niacinamid tidigare i typ krämer eller serum, men som en toner älskar jag den jättemycket. Så jag ser fram emot att se effekterna av de här över tid. Nu ska jag alldeles strax börja en sån här, jag ska testa ett hudvårdsmärke över en viss period, och den videon kommer ni säkert att få se snart. Jag väntar bara på det paketet. Så de här kommer få vänta lite, men jag har testat dem och jag tycker väldigt bra om dem, så jag ser fram emot att leka med dem mer. Och sedan, sista som jag också beställde från Look Fantastic när jag beställde Foreo-grejerna, är en concealer ifrån märket Nip & Fab. Och det här är deras concealer och den här är i färgen 01. Supertaggad, jag slängde i den här för den fria frakten. Men jag ser jättemycket fram emot att testa den. Har jag glömt någonting? Alltså probably. Jag har säkert det. Speciellt vanligtvis när jag hålar saker, så brukar inte jag använda dem. Men nu har jag bestämt mig för att om jag ska göra monthly hauls och visa er varje månad vad som hamnar nytt i min kollektion, så ni kan önska videor och liknande, vilket ni gärna får göra i kommentarsfältet, då har jag inte tid att vänta, alltså låta det ligga oöppnat tills det är dags, utan det är tant för ivrig för. Så, är det någonting ni vill ha speciellt mycket information om, en egen video, en egen Instagram tutorial, whatever, lämna en kommentar här nere så lovar jag att göra det. En hel del av de här grejerna har jag använt, jag har gjort en testa nytt smink billigt, jag har testat Viva La Diva paletten, jag har gjort med Palina då idag,
Jag har spelat in Foreon, Makeup Store, Skuggorna ska jag spela in när som helst. Ja men alltså du vet så, det blir mycket än så länge. Men är ni taggade så givetvis stanna kvar på kanalen. Prenumerera jättegärna. Tycker ni det är kul med hauls? Ska jag göra monthly hauls? Ni verkar ju tycka om hauls så att jag tror att det blir bra så. Ha en jättefin dag nu och så ses vi igen i min nästa video.